överlägsna de andra hästarna, så att då ser jag ingen anledning att, inte ta dem. Känns som slöseri med något annat helt enkelt. Carambol P brukar vara en häst som skräller ibland när det varit jackpottar, men förhoppningsvis inte den här gången. Sen kommer det till kallblod då. Då har vi ju då, ja, kallblod. Här kan man ju då ta ställning också om man vill göra ett billigare system, att A-hästar någon av de här favoriterna då. Fetter TG eller Rogelodin eller något sånt där. Men jag kör matematiskt här 11 hästar. Plockar bort 5, 12, 13 och 15. Så hoppas jag att någon mellanhäst vinner här helt enkelt. Någon 6-7%are. Jag tycker det är svårt. Ragmunken var jävligt bra sist. Jag spikade den eller tog den som A-häst och den gick väldigt bra. Och Björnfax och de här. Jag vill ha mer de där lite roligare hästarna. I och för sig nu Ragmunken 33%. Kanske förklara bara för att det var så bra förra gången. Då var det bara 15 eller något sånt där. Mm. Men det ser ganska jämnt ut. Det finns ingen järvsefax mer i det här loppet. Så att, jag hoppas det kan bli någon halvskräll helt enkelt. För att få ut pengar. Sen har vi en 6 då. Då har vi en A-häst till då. Det är Quick Rass då. Eftersom vi körde Melby Sambuca så är vi i Las Vegas och Quick Rass. Det är liksom så här, lite Bacardi Rass. Vi går på lite alkohol här. Mm. Jag har fått i oss det. Bra kusk, Erik där. Bra häst. Den och sen alla bakom då. Och om inte Quick Rass vinner så hoppas det ska bli en skräll. Inte så mycket att säga om det. Och samma sak i sista där. Only in its class då. Den är bra häst. Och alla bakom där då. Mm. Och då hoppas jag då att någon av de här stora favoriterna spricker. Mm. Och helst två sprickor då, så du får pengar då. Men vill man göra systemet billigare då? Det här systemet kostar då runt 11 500 då, om man ska köra det här systemet. Men vill man köra två av tre av de här favoriterna, då sjunker systemet ner till 2 000-3 000 bara. Mm. Så det blir mycket billigare. Mm. Så det beror på vad man vill göra helt enkelt. Mm. Men det här är min utgångspunkt. Om jag hade spelat så hade jag spelat för ungefär 11 500 och hoppas att två av de här jättefavoriterna spricker, för då pengarna blir va. Skulle jag nog tippa två av tre vinner. Okay. Så det är ju inget fel att fega. Men eftersom jag har haft så mycket favorit betonat tidigare då med de här två hästarslåsen och tre hästarslåsen, så måste jag hitta kantbollarna någonstans. Och därför bygger jag upp systemet på det här sättet. Och jag tror det är ganska troligt att det här går in också. Mm. Så det är lite så att man ska ju... om jag ska göra det här skulle jag nog kunna spela en 7. För jag har 7 rätt. Ja. Sen kan man ju spela på jokersystemet också. Att är det utdelning under 100 000 så blir det V7, ja. Och blir det över 100 000 blir det V75. Och där kan man ju också justera hur man vill då. Och då kanske man satte på 100 eller 300 000, att under 300 000 så blir det V7 och över 300 000 V75. Så att det finns mycket val man kan göra. Mm. Och man kan reducera ner det här med att ta de här 1%. Jag hade också att sätta max en av de här 1% och sätta dem som C-hästar. Och då blir systemet mycket större också. Mm. Eller mindre förresten. Ja, just det. Blir mer komplicerat också. Alltså vi säger att det kommer en kille här som verkligen gillar trav och gillar vad du pratar om, men som inte kan lägga mer än 300-400 spänn. Då skulle jag rekommendera att göra på det här sättet. Köra två av tre av de här spikarna. Mm. Och sen hitta någon i kallblod då. Ja, just det. Någon som inte är favorit helst då. Jag vet inte. Kanske Björklifax då med Ulf Olsson eller liknande då. Ja, just det. Ragmunken är ju 33%. Har den varit lite mindre på den så hade jag nog valt den då helt enkelt. Mm. Lingsmollyn kanske eller något sånt där. Ja, det finns några av dem där som är lite roliga då. Just det. Rigelodin har ju varit hårt spelad tidigare. Örjan kör den. Mm. Vad tror du den kommer hamna på för streckprocent till slut? Jag vet inte. Jag tror att det kommer vara ganska jämnt mellan de där och favorita. Jag tänkte ju spika den. Det blev väldigt låg utdelning för 2-3 veckor sedan. Mm. Då hade jag satt den. Som tur var ett bra favorit. Men det var ju så att då spikade David Ceesay som var 50% i början. Mm. Och den spetsade och den har varit alltid klen på upploppet. Mm. Och den blev omkörd också de sista 20 meterna. Som tur var så var det en massa favoriter. Så jag såg inte Rigelodins lopp då när den vann. För jag blev så förbannad att jag gjorde fel. Så tur var så var det bara favoriter som vann sen då. Mm, just det. Men det är sånt som händer med trav helt enkelt. Mm. Man får... Ja, det är väl det som är... lockelsen också. Precis. Det är lite grann som i poker också.
Det hade inte varit så kul att spela på om man inte visste hur jävla ont det gör när det går dåligt. Ja, eller mer så att alla kan vinna. Ja. Och alla kan vinna den här World Series och Poker. De har ju märkt också. Main event. Och trav så ska man liksom gå på sina egna idéer. Det är det viktigaste. Ja. Har man någonting, har sett någon häst man tror på. Och då kan man ju lika väl... Man kan lika väl spika parken också då. Mm. Som är 12% idag. För den var ju hur bra som helst den hästen också. Mm. Så att, men nu är det spår 8 som är väldigt iskatt. Men parken är en ruskigt duktig häst. Alltså, mm. Så att, vilket lopp pratar vi om då? Då är det avdelning 4. Det var redan trestadslåsen där. Just, jag tänkte om man ska göra det billigare på något sätt. Då kan man ju då ta två, tre hästar i kallblod och så kan man spika parken. Ja, man kan variera sig lite vad man vill göra. Va? Så att, om man vill gå, men man kan inte bara ta alla favoriterna, för då blir det inga pengar. Nej, det är sant, det är sant. Nej, men vad bra, vi ska nog hålla oss till det på V7. Vad kul att du kunde göra detta, Nalle. Ja, det här blev en spontan grej, men det såg ganska enkelt ut och då måste man försöka hitta något som man bryter favoriterna och våga tro att någon av favoriterna spricker, för annars alla tidningar har favoriterna och bara vinner rakt ut, säger. Men det gör de ju inte alltid och när de spricker då, det är då man ska ha garderat upp dem. Mm. Och garderar man upp två av dem av tre liksom, då kan det bli riktigt bra pengar även fast man har favoriter i de andra loppen. Va? Det är det som är poängen. Okej, okay, men vi nöjer oss så med V75. Precis. Får man hämta nytt vatten nu. Har du någon sporttips för helgen? Jag har inte hunnit titta någonting på sportsbettingen. Däremot så har jag ett sporttips som ska leverera sen som jag tycker är väldigt bra. Men det är en long-term spel. Som jag tycker är väldigt bra. Ja. Men då tar vi det senare. Ja, vi ska göra det, för jag ska spela det spelet först. Ja, ja, men det är bra, Nalle. Nej, men jag ska kolla upp det, vilka odds man kan få på det. Det är long-term spel, så det kommer... Jag förklarar det sen. Ja, det låter bra. Vi nöjer oss med detta för nu. Mm. Och så hoppas jag att du får en trevlig vistelse i Vegas. Vi kommer ju ses en sån igen. Det är bett. Ja. Ha det bra, Rickard. Hej. Hej.